Veckans pausfågel i Sveriges Radio var en institution i flera decennier. Och även om programmet försvunnit ur radiotablån kan man fortfarande höra pausfågeln, fast kanske inte riktigt som man är van vid. Pausfågeln har förekommit i radion sedan 1963. Och det är med det ett av radions äldsta ännu existerande program. Efter 30 år i eten lades veckans pausfågel i P1 ner 1993, men redan året efter tog grannkanalen P2 över. Nu har programmet lagts ner igen, vilket fått musikern och producenten Håkan Lidbo att ge ut en samlingsskiva med pausfåglar, fast i lite nya skepnader. Och från början var det naturligtvis när man lyssnade på radio så... Och det inte var något speciellt program så fick man lyssna på fågelkvitter istället. Och det på något sätt representerar public service radio som det var en gång. Eller den tiden då radioapparaten var central i hemmet. Så vi tyckte det var synd att det här programmet att det lades ner. Så vi tyckte att det skulle vara en bra idé att rädda pausfågeln från utrotning åtminstone en säsong till. Projektet startade när Håkan Lidbo bjöd in svenska elektronikartister att remixa olika fågeläten till radioprogrammet Ström. Nu har låtarna hamnat på en CD och en av dem som medverkar på skivan är Sofie Rimheden som tagit sig an näktergalen. Det är ingenting jag brukar göra, remixa näktergal direkt. Men så det är absolut napp jag på det. Och det roliga med näktergalen är att den har så, det är så många olika melodier och så mycket konstiga, eller många läten och mycket att plocka mellan. Så att det är lätt att hitta, det är roligt att göra någonting med den. För den, om man jämför med göken som bara har ett läte. Så det är väldigt, det var väldigt roligt att jobba med. Om man tycker elektronisk musik är svår och obegriplig så kan det här vara en väg in i den musiken. För att alla människor har en relation till fågelljud på något sätt. Jag tror att all svår konst blir lättare att begripa om man liksom får en nyckel eller får en sån ledtråd in. Hur ska jag titta på det här obegripliga konstverket? Hur ska jag se på den här Ingmar Bergman-filmen egentligen? Och om man får lite tips att men kolla på det här. Det handlar om Bergmans relation med sin far eller vad det nu kan vara. Så blir det lättare att se på det. Och den här skivan blir lättare att lyssna på för att fåglar kan man redan. Och så får man den elektroniska klubbmusiken på köpet.